Hallå på er, Gustav här. Hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon där jag ska recensera klubbmärken i Division 1 Norra. En fotbollsserie som är en av två som klassas som Sveriges tredje bästa. Jag har recenserat klubbmärkena i Allsvenskan och Superettan tidigare. Och jag ber er att kolla på den, framförallt den som jag gjorde där jag recenserade de allsvenska klubbmärkena. Ni kan kolla på den här, Superettan kan ni kolla på här. För kolla på den på Allsvenskan, för där så går jag igenom lite kriterier. Vad som gör ett klubbmärke bra och lite mer ingående kring den biten och så vidare. Så kolla på den först, där jag alltså utser Allsvenskans bästa klubbmärke. Men idag är det dags att recensera klubbmärkena i Division 1 Norra. Och vi kör på samma princip som jag har gjort i de tidigare klippen. Betygsskalan ser ut enligt följande. 1 minus är under all kritik, 1 plus är underkänd, 2 plus är godkänd, 3 plus är bra, 4 plus är mycket bra och 5 plus är fulländad. Och det är ju 16 lag i både Allsvenskan och Superettan, men i Division 1-serierna är det bara 14, så därför kommer vi börja den här gången och i nästa klipp också där jag gör Division 1 Södra med plats 11-4, och sen så, alltså jag kommer börja med det, och sen så plats 12-14, och så avslutar jag med de tre bästa klubbmärkena även i den här serien. Och jag strävar i vanlig ordning i mina recensioner efter att vara så objektiv som möjligt. Så jag sätter igång. På 11:e plats så har jag satt IK Sleipner. Så här ser märket ut. För det första är det ju en väldigt annorlunda sköld. Den är inte så bra, tycker jag. Bollen får man med. Åtal också. Förvisso en riktigt ful trea där nere. Så jag förstår inte varför den behöver vara liksom fylla ut ner i mitten där. Och sen så står det ju IKS i mitten där, men det ser mer ut som att det står 1KS. Det ihop med ganska fula färger faktiskt, måste jag säga, är sådär. Den är sådär. Den är godkänd, men den är förvisso ganska stilren, liksom inte så kladdig, men skölden är inte vacker och den där trean och så att I ser ut som en etta gör att den blir inte mer godkänd i alla fall. Det blir inte heller laget på plats 10. Det är också ett lag vars klubbmärke är godkänt och det är Bissarna Nyköping. Så här ser deras märke ut. Runda bakgrunder blir aldrig riktigt bra, tycker jag. Det är någonting med det som inte, det ser inte ut som en sköld när det är liksom runt på något sätt. Grunddatumet är där, liksom lokal förankring med någonting i mitten som jag inte har luskat ut vad det är för någonting, men det är någon form av byggnad. Jag antar att det är någon lokal känd byggnad på orten. Jag antar att det finns en tanke med det i alla fall. Man har dessutom fått med hela lagnamnet, men det är ändå rätt trötta färger i märket och det blir inte mer än godkänt. Mycket på grund av färgen faktiskt, måste jag säga. Så de är godkända. Vi går till plats nummer 9 och här har vi det enklaste av de enkla vad gäller klubbmärken. Nämligen Piteå IF. Så här ser deras klubbmärke ut. Och jag undrar om Piteå IF ens har lagt 3 minuter på detta märke. Det är en klassisk rödvit sköld med PIF i ett typsnitt som är av äldre standard, vilket är okej i det här fallet. Plus ett åtal. Enklast möjliga variant, måste jag säga. Och varför inte? Det är i alla fall inget fel på märket, men å andra sidan är det väldigt långt ifrån bra. Men lite halvtråkigt sådär, även om det är bra ränder. Alltså, den här rödvita färgen är bättre. Här är ju den röda färgen lite mörkare än vad det är i Nyköping till exempel. Så den är godkänd. Långt ifrån bra, men det funkar. På plats nummer 8 har vi IFK Luleå och deras klubbmärke ser ut så här. De kör på kamratklubbarnas standardlogga och det funkar i vanlig ordning, men det är inte särskilt kul. Den blåa färgen är inte så snygg, den är lite för ljus, tycker jag. Och det händer liksom inte så mycket. Dock är ju årtalet 1900, vilket gör att en del av mig vill dra upp betyget för att det är ett speciellt årtal. Men så blir det inte, utan det här är lite för monotont och lite för standard. Men ändå det bästa av dem som går under kategorin bra. För att nu går vi in på en högre kategori, nämligen de som klassas som godkända hade jag nu precis. Nu går vi in på de som klassas som bra, så ska jag säga. Och på 7:e plats sitter vi en relativt ung förening, nämligen Umeå FC. Det här märket när man tittar på det är ganska bra. Det är en enkel lokal förankring med ett björklöv centralt placerat. Skölden är ganska standard, men kombinationen av den lite speciella gröna färgen och den blåa färgen tar bort
en del utav, för de är, det, jag vet inte, det funkar så där ihop med de två färgerna. Färgen är väldigt viktig trots allt. Men det kladdas inte i alla fall, och det är bra. Typsnittet känns dock väldigt modernt. Och det är ju en ganska ung klubb, så det är inte så konstigt, men det märks och det gillas inte. Men ett bra klubbmärke på sjunde plats, Umeå FC. Vi går till plats nummer 6. Akropolis IF, deras märke ser ut så här. Det här är ju en innovativ variant. Den här bakgrunden tror jag inte många andra lag har. Templet som förklarar lagets namn och bakgrund. Man får med årtal. Färgerna funkar helt okej. Snuddar på en 4, men bakgrunden är... Den är ju som sagt unik. Men den på en vanlig klassisk sköld hade nog kunnat bära upp det här klubbmärket till... Ja, till mycket bra faktiskt. För att det är i övrigt ett ganska bra märke. Men ja, den är godkänd som den är i den här versionen. Jag säger godkänd när jag menar bra. Jag menar att det är ett bra märke för att vi är på 3+. Så ligger det till. På plats nummer 5. Ett annat lag ifrån Stockholmsområdet som har åkt en lång hiss ner i divisionerna, nämligen IF Brommapojkarna. Så här ser deras klubbmärke ut. Och det här är två riktigt bra färger. Det är en bra grund att stå på. Och den randiga skölden är mycket bra. Kransen i mitten har visserligen ful grön färg, men den är okej. Man får dessutom med lagnamnet, men varför är det centrala i märket ett handslag? Vad ska det symbolisera för något? Det är ju helt... Jag fattar inte det. Det drar ner så mycket och det är synd. För det är ett jättebra märke i övrigt. Och byt ut mitten till något vettigt. Jag är för att man ska vara vänner med varandra, men inte i ett klubbmärke. Hade de bytt ut mitten till något snyggt så hade den här verkligen snuddat på toppbetyg. För att skölden är mycket, mycket bra. Mycket bra då. Men nu hamnar den på 5:e plats och nu är det dags för det sista laget som vi går igenom innan vi går in på de 3 sämsta. Och det är ett grönvitt gäng från Västmanland, nämligen Västerås sportklubb. Så här ser deras märke ut. Och det här har jag har tittat ganska mycket på det här märket och kommit fram till att det här känns som 2 klubbmärken som man har gjort om till 1 med typ 100 års mellanrum. Runt skölden i mitten, alltså kransen och tornen där, så är det riktigt bra. Det är en fin design av krans och torn med årtal som delas upp på vardera sida. Tyvärr så förstörs det av den fula, skarpa, grönvita skölden. Jag undrar vad motivet är där för det första. Det ser ut som 2 T:n bredvid varandra och förkortningen på laget är ju VSK som man kan se. Så jag fattar inte varför den är där. Och sen fattar jag inte varför den färgen är så himla skarp medan kransens färger är lite mer... Alltså det är samma färg, men det är ju... Det täcker inte lika tydligt som det gör i mitten på samma sätt. Så att... Nej, den har god potential även den här. Slarvar bort det lite som Brommapojkarna gör. Så den blir inte mer än bra faktiskt. Den här skölden når ner betyget ganska mycket faktiskt. Synd, bra märke i övrigt. Det är bra märke oavsett ska jag säga. Som de har där i Västerås. Men nu går vi till de 3 sämsta och vi går till plats 12. Och det här är en, jag är ganska säker på att det är en nykomling i Division 1 norra och vi pratar om laget som sagt slutar 12. Det är ändå ett godkänt märke och laget heter Team Torengruppen. Så här ser det laget ut. Det är inte så kladdigt, men det osar modernitet på något sätt. Negativt, märkväl. Lite konstigt med grått och vitt för att sen smälla in ett stort T i 3 stycken ganska starka och ändå olika färger. Man gör ett hack bara där mitt i så det blev Team Toren och inte någon grupp. Det känns inte som att man lagt ner jättemycket möda på att konstruera det här klubbmärket. Samtidigt är det inte jättefult så att... Lite svårbedömt, men... Nej, det snuddar på underkänt ska jag säga. Men det är inte riktigt på den nivån att det blir så. Däremot så är det 2 andra lag som är underkända i den här serien.
Och ett utav dem hamnar på 13:e plats och det är Karlstad United faktiskt. Ett svartvitt märke med ett C i ett eldande U kan låta mäktigt. Men det är det inte. Inte alls. Visserligen så ser man ju vad laget heter, men i mindre version är det helt omöjligt att se årtalet uppe till höger i U:et. Det är inte ens i stor version så är det svårt att se att det är ett årtal här. Och det är inte lätt att göra någonting kul eller liksom extraordinärt med bara svartvitt. Men man kunde väl fått något bättre än det här. Man kan inte förbättra så mycket i det som redan är, för man har fått med det väsentliga, men det var inte så bra. Det håller inte riktigt. Det är inte under all kritik, men det är underkänt. Det är faktiskt inget lag i den här serien som hamnar under kategorin under all kritik. Men ett lag ska ju vara sämst i en serie och det är nästa lag som också är underkänt på 14:e plats. Det är BK Forward. Och den här är lite märklig. Sättet som forward står inklämt i, det blir liksom bara mindre och mindre. Det är under all kritik däremot. Det står dessutom i ett timglas som i sin tur är på en ful sköld, som i sin tur är till grund för en ful fotboll där uppe. Dessutom en ful gul färg. Så den är usel, är den. Men det är ändå någonting som gör att den inte är under all kritik. Det är nog att de får med hela lagnamnet, tror jag. Och att den inte är sådär superkladdig liksom i olika färger och sådär. Så tror jag tror det är det som gör att den faktiskt inte blir ännu sämre än så här. Det är i alla fall inget bra märke och det är sämst i Division 1 Norra. Ett klubbmärke som inte är sämst i Division 1 Norra, det är de som slutar på tredje plats av förklarliga skäl. Och nu kommer det bli ett långt prat om det här klubbmärket. Som alltså är trea i Division 1 Norra och det är Enskede IK. Det här är konstigt på många sätt, för den här skulle kunna vara topp 3 i Sverige med bara ett par detaljer. Det är jättebra färger. De funkar bra ihop. Man får datum, årtal, en liten klassisk boll uppe i hörnet. Den är så få detaljer från att vara perfekt. Vad jag då skulle vilja göra med det här märket är att jag skulle ändra den här vågen som EIK står i och göra den i alla fall mindre våg minst. Eventuellt göra den helt rak och dessutom sänka det högra hörnet en del för att den ska kunna vara på samma höjd som det är på det röda partiet där uppe. Det hade funkat bättre. Och sen det bästa av allting som är helt obegripligt. Den här äppeltuggan uppe i det vänstra hörnet. Vad fyller den för funktion? Den lilla detaljen drar verkligen ner det här klubbmärket från en ganska solklar femma, helt ärligt. Till, ja, det är en fyra. Men det är nästan en trea, fan alltså. Det är så onödigt att ha den där tuggan uppe till vänster. Jag fattar inte varför den är. BK Derby har samma sak, vet jag. Fattar inte. Men 4 plus till Enskede i alla fall. För det är i övrigt, ja, här kan vi prata om potentiellt bra märke i alla fall. Så till andra platsen och ett annat Stockholmslag. Och det är Vasalunds IF. Så här ser deras klubbmärke ut. Och bortsett skölden så är Vasalund ganska lik sin storebror AIK. Det är en bra kombination av tre färger som Vasalund får ihop riktigt bra. Grunddatumet dateras till 1 februari 1934, vilket innebär att klubbmärket räknar 1, 2, 3, 4. No shit. Jag vill tro att det är medvetet från klubben, då det är i andra lag som har grunddatum alltid skrivs hela årtalet. Alltså 1934 i det här fallet. Men inte här. Ett extra plus för detta naturligtvis. Lite väl standard typsnitt i märket gör att det inte är en femma. Men det är ett mycket bra klubbmärke och en god tvåa i serien. Men inte etta, därför att det finns faktiskt ett lag i den här serien som har ett fulländat klubbmärke. Och jag skulle säga att det här är topp tre
i alla fall i svensk elitfotboll om man räknar division 1-serierna som elitfotboll. Och det är IK Brage. Det ser ut så här, deras klubbmärke. Och man får inte med varken helt lagnamn eller årtal. Men det här är superskarpt och väldigt annorlunda klubbmärke som på något sätt liksom fokuserar på att kriga. Alltså det är verkligen ett... Det här är verkligen... Jag var inne på det när jag recenserade Allsvenskan med IFK Göteborg. Så sa jag samma sak. Men det här är en riktig sköld verkligen. Det framgår. Här krigar man för skölden. Det är liksom en sköld och så två pilar som har sådär. Fantastisk färgkombination får man till. Den är... Trots att man inte ser vad laget heter eller när det bildades eller när föreningen bildades, så är den helt fulländad. Den är bäst i Norrättan och bland de bättre i hela landet faktiskt. IK Brage, ett fantastiskt klubbmärke jag har laget måste jag säga. Så där, det var min recension av klubbmärkena i Division 1 Norra. I vanlig ordning så får ni gärna tumma upp ifall ni tyckte om företeelsen. Och som vanligt, kommentera nedanför hur fel jag har som säger att vissa klubbmärken är snygga och vissa inte. Och vill ni inte missa framtida klipp med mig så se till att prenumerera på kanalen. Klicka här för att göra det. Och vill ni se de tidigare recensionerna av klubbmärken i Sverige där jag har gjort Allsvenskan och Superettan och snart också kommer göra Division 1 Södra, så finns de länkade i beskrivningen. Gå jättegärna in och kolla på dem och kolla på mina andra klipp också ifall ni vill det. Tack så mycket för att ni kollade och se till att ha det jättebra och jag återkommer snart med en recension av klubbmärkena i Division 1 Södra. Så se till att kolla dem. Ha det bra.